Vi har med oss vår nye överbefälhavare som ju står inför ett väldigt stort uppdrag när det gäller försvaret. Inte minst när det gäller förtroendet för Försvarsmakten. För förtroendet är lågt. Hur ser du på det? Det är besvärande när en myndighet som har det uppdrag att skydda landet med vapen inte har det förtroende från svenska folket och medborgarna som jag förväntar mig och som vi behöver. Så det är besvärande. I anseendeindex så ligger vi lågt bland myndigheterna, och det här är någonting vi behöver jobba med. Men om man då pratar om Sveriges försvarsförmåga, alltså kan Sverige försvara sig mot en främmande makt som du ser det? Ja, självklart. Försvarsmakten idag löser sitt uppdrag. Det givna uppdraget med de uppgifterna, det löser vi. Vi kommer att möta de hot som identifieras och som dyker upp som ankommer på militären. Det kan jag lova. För bara några år sedan så sa ju din företrädare Sverker Göransson att Sverige klarar ett angrepp under en vecka ungefär utan hjälp. Är det samma fortfarande? Precis som du sa, det här är sagt för några år sedan mot ett mycket specifikt scenario. Då måste man komma ihåg vad som har hänt efter det. Med en omvärldsutveckling, med ett Ryssland, med hybridkrigföring. Att uttrycka sig de termerna när vi ser ett väldigt komplext mönster, det undviker jag. Hur skulle du själv vilja försvara då, eller förklara förmågan att Sverige kan försvara sig? Vilka är signalerna som vi ska sända ut till andra länder? Det är ju bland annat då kanske tydligast en signal som nu våra beslutsfattare gör. Vi har fått, Försvarsmakten har nu i ett inriktningsbeslut fått en mycket tydlig beställning. Det innebär att vi får mer personal, mer ekonomi, vi får mer materiel och vi kommer att öva mer. Och det sänder signaler, det är det vi gör. Vi kommer att bli starkare under försvarsbeslutsperioden. Det ska bli kostsamt att angripa Sverige, sa du igår. Hur tänkte du då? Jo, det ska göra ont om man inte är välkommen till det landet. Det är så att vi kommer att med alla tillbud stående medel, med de förband vi har, de tillgängliga förband, med kompetent personal, välövade förband, tillgängliga förband, möta alla hot som vi behöver möta. Räcker de resurser som Försvarsmakten har? Det är alltid en diskussion. Det uppdrag vi har fått, den beställning som är lagd, de uppgifterna löser Försvarsmakten. Om det skulle bli ytterligare ett försämrat omvärldsläge, då förväntar jag mig att i den dialogen så kan det behöva tillskjutas mer. Och på längre sikt, då kommer vi att behöva mer, det vet vi redan nu. Du är väldigt ny för svenska folket i din befattning som överbefälhavare. Om vi ska säga något personligt om dig som kanske är aktuellt just nu, så vet jag ju att du är en stor beundrare av David Bowie. Ja, det är en av de artister som var tongivande när jag växte upp, som också inspiratör och väldigt duktig. Jag var på Ullevi 1983 och det har jag med mig som ett mycket fint minne. Tyska UD twittrade igår: tack för att David Bowie, för att du var med och raserade muren. Hur ser du på det? Alltså det är väl kanske den finaste uttrycket man kan få till och med från en stat. Han var inspiratör, han gick långt fram och jag tror att många känner så kring David Bowie. Vi tackar så mycket för din medverkan här i Nyhetsmorgon. Det var första gången som ÖB var med här i Nyhetsmorgon och han lär väl återkomma, för att Försvarsmakten står inför väldigt stora uppgifter de närmaste åren.